Develop the secret island. Oops. Shit. Åh, vilken slakt det blev. Fan, jag försöker fly. Oh my god. They regret it now. Jag drog alla mina illusions där. Jag fick en spike på allihopa och sen en ulti på allihopa. Den där var faktiskt riktigt, riktigt jävla. Correct. Jag var tvungen, den där var too good to be true. Ja, det där var riktigt direkt alltså. Ja. Ja, det där var inte ens snyggt liksom. Jag har köpt en Force Staff nu i alla fall, jag tycker den är fin. Det är bra.